Nästa steg, då ska vi klippa till våra blixtlås. Och det är olika längder till olika fickor. Jag kommer ha olika färger på mina blixtlås. De som är på utsidan kommer jag ha i lite turkost och de som är på insidan kommer vara lite lilaktiga. Så att då får man kolla vilken ficka och var man vill ha de olika färgerna och så vidare. Viktigt är att ni följer och klipper dem som det står på pappret, och det är på sidan 4 till vänster där. Och man kan ju skriva i sidan om man har olika färger på vad man vill ha för färg på det hela. När ni delar dem så sy en söm längst ut så ni slipper dra av kläpparna och klabba med det sen. Eller så får ni ju träna på 3 kläppar extra. Men dela upp blixtlåsen så ni får dem i rätt längder. Och sen lägger vi dem till sidan. Nu ska vi göra vid strapsen. Och då är det både upper straps och lower straps. Men ni gör likadant. Och här kommer mina små visningsbitar. Ni har en tygbit. Rätt mått kollar ni så ni får till det. Ni lägger dem räta mot räta. Syr en kvarts inch sömsmån. Stryker isär sömmen. Vänder ut och in på hela paketet. Så ni får ut den. Stryker till så ni har sömmen mitt på där bak. Och sen ska ni då trä i själva strapbandet. Och då har vi fått hem en fiffig grej här. Man öppnar med den vita. Sätter fast den. Detta lärde vi oss Annie när hon var här. Nu är ju inte detta så lång bit, så det är, här hade ju gått att trä i den i vanligt. Men annars så har man den och så drar man. Och det hela med den är att om man ska ha den så det kommer i slutet, så behöver man inte dra ut hela vägen, utan eftersom den öppnar man ju utanför så är det bara att släppa den. Och så har ni kvar bandet i ändan. De som är upper straps, de som här, de korta, de ska strapbandet ligga i ytterkant på båda sidor. Jag vet inte om ni ser, nu står jag här och pekar, men antagligen är det utanför filmrullen. Ja. Det var innanför. Mm. Okej, det var ju bra. Så tyget går i samma ända som strappet. De som är lower, då ska den ena sidan gå utanför en halv inch. För där ska vi vika över kanten. Det vill säga, jag tar den sidan som jag inte har sömmen på. Viker den ner över kanten först. Viker sen in baksidan. Och sen får man ju då pila lite till dess att man tycker att man är nöjd och får det snyggt. När man har gjort det, så syr ni en stickning runt hela bandet. Den andra sidan här, där har ni den ute i kanten. Så det är bara ena sidan som ni viker in tyget på. När vi nu har gjort dem, så ska vi sy på små trianglar. Heter det så? Ja. Ja. Så det blir rätt. I sidorna. Och då har ni fyrkantiga tygbitar från början. Eller kvadrater. De är kvadrater från början. Ni viker dem. Börjar med att ha dem. Ni har ströket på tygflislin. Jag har valt mörkt här eftersom jag har det mörka tyget. Viker den på mitten, stryker. Viker den en gång till på mitten och stryker till den. Viker sen upp den, syr en stickning i den kanten där ni har vikningen. Så inte på de råkanterna, utan där ni har vikningen, där syr ni en stickning. För sen ska vi sätta fast den i botten på det här bandet. Och då ska det sättas fast. Nu ska vi titta här. Nu blev det fel håll. Så. Där är bra bild i mönstret. Så ni tittar på den också. Ni viker upp den. Lägger bandet. Så att bandet kommer i. Där spetsen är på själva. Den. I det här.
viker över den. Ser till att den kanten här, att de ligger jämst med varandra. Och sätter fast en liten klämma. Eller någonting så ni håller det fast riktigt. Sen ska ni sy. Och det har jag gjort på denna. Vi syr fast där runt om alltihopa. Och sen så syr ni som ett kryss i mitten. Så ni får det riktigt hållbart. För det är ju detta som sen kommer bli själva remmen som håller er ryggsäck. Så att här ska det helst vara riktigt stabilt. När ni har sytt fast det, när den är klar, så klipper ni eller skär ni av den biten av remmen som sticker utanför. Och då har ni två bitar som ser ut så här. Och viktigt är att ni tänker på att ni har en som går på vart håll. Så ni inte gör två som är lika. Om ni har olika tyg eller riktningar så får ni tänka på att ni får det på rätt håll.